Hej. Jag är också lite sen, men jag kör på nu. Det är så, det är mycket att göra. Jag heter Alfred, Alfred Jau. Jag bor i en liten stad, Valdemarsvik, på östkusten nära Norrköping. Mina förväntningar på den här kursen är att få mer djupare förståelse i musikskapande och produktion. Erfarenheter, jag har hållit på i 3 år med musik. Alltså ganska mycket eget och med kompisar och lärt sig själv. Och på senaste året har jag börjat vara med i ett liveband, så vi började köra ganska mycket. Mycket sång och sånt, så det är tanken. Men jag har börjat göra faktiskt ganska mycket produktioner, som sagt. Sitter mycket i studion här hemma. Jag har ett hus och det här är studion, det är väldigt skönt faktiskt. Något instrument, lite klaviatur, lite bas, piano, keyboard, gitarr, lite trummor. Yes, fast på väldigt basic nivå, alltså kanske mer än någon som är helt nybörjare, men inte långt. Och förhoppningar med den här, med min egna musikproduktion, det är nog att kunna livnära mig kanske heltid på det. Idag är det nästan halvtid kanske, men jag tror det kommer hända saker snart, så att det blir nog bra. Och jag vet inte om man ska säga någonting om den här kursen, men jag tror det blir bra kurs. Alltså jag vill verkligen lära mig saker. Och det har jag ju sagt med förväntningar. Så 3 favoritlåtar just nu är faktiskt mina egna låtar, eftersom de kom ut ganska nyligen. Och de är verkligen starten på något helt nytt. De heter Allt jag hör är, Vi minns och Viken. Och jag tar dem bara för att liksom, det är verkligen... Jag från början när jag köpt beats, skrivit text, spelat in själv, skickat på mix, skickat på master, hela den grejen. Så det känns väldigt kul faktiskt. Så ha det bra, så hörs vi säkert på forumet eller någonstans. Tja!